Det här är en produkt som vi är extremt stolta över. Det är världens första BB-cream för håret. Den heter Leave-In Treatment. Och det är en varje dag-kur som man tar i nytvättat fuktigt hår som innehåller rapsolja, kokosolja och jojobaolja som återfuktar och stärker håret på djupet. Men det allra viktigaste är kanske att den innehåller vitamin F. Och vitamin F har förmågan att stärka elasticiteten på hårstrået. Alltså du kan spänna håret mycket mer utan att det går av. Det har också förmågan att skydda håret från att tappa färg. Så att färgen sitter alltså och håller längre. Jag brukar säga att det här är som en universal kur för alla hår. Och precis som med en BB-cream för ansiktet så är ju syftet att den ska uppfylla vissa krav. Och den här ger då värmeskydd, den ger färgskydd, den är anti-frizz, den återfuktar på djupet. Så att jag skulle inte kunna leva en dag utan den här produkten.